här hörni, då är det dags för ett stort event, en stor grej, en rolig grej. Vi ska ta den här dörrposten här och såga hål i väggen för att kunna sätta in altandörren. Vi har in altanen, men vi måste ha en altandörr som ska göra golv och allting färdigt. Så att nu ska vi ta en motorsåg och förhoppningen är att vi lyckas att sätta in den här dörren idag. Gör ett hål som är lite större än dörrposten så att vi kan regla upp och sen få in dörren och sätta den med lod så att dörrarna blir bra. Och det är de dörrarna som står där. Så det är dubbeldörrar precis som vi har på alla andra altanutgångar eller balkong har vi 2 stycken och även på ingången där. Det är inte exakt samma men det är tillräckligt lika likt. Så nu ska jag gå ut på det här taket här. Och såga med motsågen utifrån och in tänkte vi. För att då blir det ju snyggast snitt. Ja, och sen så ser ni ju där fönstret ska sitta också. Vilket ljus det blir här inne. Jag får bort de här sista. Alltså vad nice. Ja, det blir bra. Det blir jättebra. Det tror jag blev helt otroligt bra. Nu är det en öppning. Så här kommer vi liksom kunna gå rakt ut på sommaren och sola på våran altan. Så att nu ska jag bara göra lite fint här. Ställer vi in dörrposten här. Och sen ska vi sätta fast nya reglar här på sidorna. Så att det gick ju faktiskt vägen. Det kändes läskigt. Det var... ja. Tänkte halvvägs, jag kommer aldrig klara det här. Men... vi klarar det. Och nu känns det riktigt bra. Kan du duka bordet eller? Jag vill bara visa en sak. Jag håller på att försöka få in den här karmen innan det blir kväll. Jag har väl någon timme på mig. Men 100 år gammalt hus, lite drygt. Byggt 1914. Och med vattenpasset är det så här rakt. Det måste man ändå säga att det är sjukt bra. Så där hörni, då är klockan snart 11. Och ja, det blir en lång arbetsdag till helt enkelt. Men nu är till slut karmen på plats. Och det känns väldigt bra. Nu ska vi bara hänga på dörrarna och se så att allting passar också. Så här blev det. Det är 17 cm på den sidan och det är 17 cm på den sidan. Så att inifrån så ser det väldigt liksom symmetriskt ut. Men utifrån så gör det inte det. För att utifrån så kommer det vara mer på den sidan än på den sidan. Men vi valde att göra så för att vi tänker att det är insidan vi kommer se mest. Vi kommer vara där mest. Så att, och när det är vinter då kommer vi bara se den sidan. Först tänkte vi skulle göra så att det är snyggt på utsidan. Att den blir i mitten här. Men då fick vi liksom inte plats med foder på ena sidan där inne. Vilket blev tråkigt. Och anledningen till att det är så här, att det är lite skillnad, är ju att vi har tilläggsjusterat den här väggen på vänster sida.
Så att därför har ju den liksom kommit in en bit och därför så behöver också dörren där komma in en bit. Och vi ska också isolera lite på insidan här nu med sån här, vad heter det, träfiberhistoria. Hanton som vi hade tidigare. Så det ska vi lägga i här också runt. Så det är därför dörren har kommit in lite. Men ja, vi tycker att vi tog rätt beslut. Det kommer vara symmetriskt på insidan. Inte lika på utsidan. Men ja, när man kommer på våran väg här nere så kommer man ju inte se den. Och när man står liksom nere på gatan här nere kommer man ju inte heller tänka på det. När man är nere på våran gräsmatta här nere vid lägenheten så kommer man heller inte se det. Så vi tror att det här blir bästa lösningen. Ja, man kan ju bli trött för mindre. Men tydligen så var det så att de har satt på någon järnskena. Så att liksom det ska bli mer inbrottssäker för ägarna. Och då är det den här liksom lilla kolven på dörren som man trycker ner handtaget. Den passar inte in i den där järnskenan. Så att jag måste liksom såga ner en sån bit, en halv centimeter, för att den där lilla kolven ska gå in i spåret. Så ja, jag orkar inte göra det ikväll. Så det får ni väl se nästa dag. Men ja, så här ser det ut nu. Där ser det ut som att det är liksom några brädor eller någonting. Och det ska vi ta bort, för under där är det speglar precis som på baksidan. I alla fall tror vi det. För vi vill ju att speglarna ska vara framme på dörren, inte sådana där brädor. Ja, så som sagt hörni, det var allt för idag. Jag hade hoppats på att jag skulle kunna stänga den där dörren idag. Men ja, det får vi göra imorgon. Vi ses, hej! Okej, ny dag. Och kolla ljuset. Vilken skillnad med de här dörrarna. Och nu så har vi värmeledningen som går här. Går hit bort. Och nu har vi ett element som är varmt och skönt där. Jag är väldigt nöjd med det här. Men idag så ska vi helt enkelt lägga det här golvet, tänkte vi också. Så jag har städat upp lite här och jag har fixat här. Och en sak som är lite kul när man tar det här vattenpasset och kollar här på det här huset som är 100 år drygt gammalt. Jag måste säga att det här är riktigt bra betyg. Det är raka, fina underlag, åsarna perfekta. Så nu ska jag bara, innan vi kan lägga första och brädorna börja på det jobbet, kratta lite med den här för att få bort all skit. Och sen så ska jag också ta bort de här spikarna som sticker upp, så att det inte är någonting som är i vägen. Och sen tänkte jag att jag ska börja från den här öppningen och gå mot väggen där bak. För att här i mitten i öppningen och här i öppningen så kommer det ju
vara en liksom tröskelbräda eller vad man ska säga. Som liksom gränsar av rummen lite grann. Så att vi kör härifrån, dit och sen så därifrån. Så vi börjar med att ställa lite. Går vi på golvet. Ska vi se första biten. Och som ni ser så kommer vi få ett problem med den första biten och även andra biten, och det är ju den här sponten här som är där. Det blir ju en glipa in till kanten där och även där borta som jag inte vill ha kvar, för den kommer ju synas sen efteråt. Så att det betyder att jag måste försöka få bort den där sponten på första. Och sen blir även nästa bit svår, för då måste jag klyva så att det blir bra runt det där hörnet där. Så ja, börja med de två mest utmanande bitarna, så hoppas jag att det ska flytta på sen. Så där. Då tror jag att första brädan är på plats och att den är rak. Det var lite lurigt, men jag mätte. Så här har vi 4 meters sträcket från den väggen. Och så gjorde jag samma sak på den regeln längst bort. Och då får jag här 37,3 millimeter där. Och då gjorde jag så att jag gjorde på det här sträcket här. Också 37,3 millimeter dit. Och då så ser det ut så här. Och den glipan här borta som blev, den kommer vi kunna täcka med golvlisten sen. Och här vet jag inte riktigt vad vi ska hitta på, men det kommer ju en golvbräda som ligger emot där förhoppningsvis, så att det borde funka. Och det känns lite viktigt att få dem raka nu, att jag inte bara trycker upp det kloss mot väggen där, för att annars kommer det bli lite snett här i öppningen mellan köket och ingången till balkongen. För att här kommer ju kanten att gå, och då vill man inte att alla står lite snett så förhoppningsvis så har jag lyckats med det nu. Annars så får vi väl, ja, jag vet inte vad vi gör annars. Hoppas att det funkar. Det ser ju ganska bra ut där inne nu. Den där glipan där ser ut att vara ganska rät med väggen. Så jag hoppas att det ska funka och att det ska följa bra. Men det får ni ju reda på om ni fortsätter titta här. Då har vi lagt första. Nu ska vi fortsätta med andra. Upp. Då kommer vi med bit nummer 2. Den har jag fått såga ur där. Får se om det passar. Och 1,5. Och 1,5 där. Så vi ska få in den här. Och där fick vi faktiskt till en glipa som jag är väldigt nöjd med. Det ser ut så här nu ovanifrån. Och nu borde inte golvet torka isär så mycket sen, eftersom att det har fått ligga här inne i 1 månad nu i rumstemperatur och torkat.
Så förhoppningsvis kommer det hålla sig så här. Och det ser ju väldigt fint ut. Så vi skruvar fast den här. Sen är det bara att köra på med lite enklare brädor som inte har någon specialgrej här borta. Och jag använder skruv. Det satt ju med spik tidigare när golvet var original kan man säga. Men jag har frågat dem som köpte golvet av vad de rekommenderar. Och de rekommenderar sån här skruv som är 5 cm lång. Jag ska se om vi kan få fokus på den, men längst upp så är det som gänger som låser skruven. Och sen så är det också en borrskalle här nere. Ja, fönsterkarmen är målad en gång, ska målas 2 gånger till. Och i nästa avsnitt så sätter vi nog in den. Och det här avsnittet, jag tror aldrig vi har haft så här mycket framsteg i ett avsnitt som vi har haft nu. Ni har sett hur det blev med dörren där borta, dubbeldörrarna. Så otroligt nöjda med det. Och så har vi också lagt golvet nu så långt som vi kan tills det här jobbiga avloppsröret, ni vet om ni har följt kanalen, kommer. Så att häng med nu och se hur det nya golvet ser ut i det nya köket. Ja. Ja, det känns så otroligt bra. Äntligen kan vi gå här inne igen. Inget sågspån. Det är golv. Och vi har 2,5 bräda kvar här. Och eftersom att avloppsröret det kommer här för att murstocken på vårat hus är så otroligt bred. Så jag hade tänkt att avloppsröret skulle komma upp här. Men det går inte, så att det är liksom en bit in. Det är ungefär här. 70 cm ungefär in. Så att därför fick jag sätta på ett grenrör där. Så att det kommer upp här inne där vi ska ha skåpet för avlopp och kök då och vatten. Och där har vi ju avloppet för diskmaskinerna och vatten för dem och el som kommer upp där för dem. En sak som vi lärde oss som kan vara bra att tänka på när ni köper sånt här golv. Det är att vi visste väl egentligen det här, men vi tänkte inte på det. Nu kunde vi ändå lösa det för att vi hade lite tur med att de här brädorna som vi la först nu, de låg överst i våran hög. Men de tar väldigt mycket färg av solen. Så vi ska ju linoljesåpa det här golvet. Och då kommer det ju bleka sig så. Så det kanske hade räddats ändå. Men bara så ni ska få se skillnaden. Här har ni 2 brädor. De är exakt likadana de här 2 brädorna. Men den här brädan, den låg överst och den här låg under. Här ser ni hade vi ett spännband som höll dem fast så att de skulle hålla sig raka när de låg och torkade. Och jag vet inte hur mycket liksom linoljesåpa gör. Det vet säkert någon expert.
Men jag vet inte det. Kanske att det skulle kunna bleka så här mycket med tiden. Men det blev 3 sådana här brädor som blev så här blekta. Och de kunde vi då sätta, eller oblekt, eller gula menar jag. De kunde vi sätta här. Så att de kommer ju inte synas. För här har vi ju diskbänk. Förutom där borta vid dörren. För där kommer vi inte ha några skåp under diskbänken. Där kommer vi ha typ en pall och lite kattmat och sånt där. Så där kommer man se de här gula brädorna. Så jag hoppas att de bleks. Men om ni köper golv, så tänk på det. Att lägg någonting som täcker solen så att de behåller samma färg. Nu kommer de ju få lite färg sakta men säkert här inne. Men vi ska ganska snart nu gå på med linoljeoljeskura såpagolvet här så att det blir bra. Nu har vi gjort så här. Att vi har täckt golvet med en OSB som vi hade över och där borta med lite papp. Men det är ju det att de har legat här. Och så har solen kommit in här hela tiden. Och då har de liksom fått färg av det. Så det kan ni tänka på. Ni behöver inte göra samma misstag som oss. Annars är vi supernöjda med det här golvet. Det man kan tänka på är ju att det här golvet som vi köpte från Wretmans och sånt där. Det kan man vända på. Så att om en sida är ful plankan kan man använda det på andra sidan. För att det är liksom sponten sitter i mitten. Det kan vara smart när ni köper golv också. Om ni vill göra liknande. Tänka på att den sitter i mitten. För då kan man ju vända på plankan. I värsta fall då ifall det inte skulle vara fint på en sida. Men hörni, tack för att ni tittar på kanalen. Tack för att ni hejar på oss. Nu närmar det sig äntligen färdigt för det här köket. Golv och väggar är snart färdiga nu. Ska vi liksom sätta in ett fönster där som sagt i nästa avsnitt. Och då sen efter det är gjort kan vi också lägga det här golvet, den här ytan. Efter det så är det ju bara ytskikt och Jonas, vår elektriker, som ska komma och hjälpa oss med de här rören och eluttagen och allting. Så ja, vi närmar oss sakta men säkert. Ha nu en trevlig dag. Tack för att ni tittar. Vi ses i nästa avsnitt.